Hej, Erik Malmsjö heter jag. I den här filmen ska vi titta lite närmare på egenskapen Animation Timing Function. Och det vi helt enkelt kan sätta statusen på animationen, hur den ska bete sig. Och här har vi lite olika alternativ. Ease in, ease out, linjär och hur de här beter sig. Den översta linjär, den har en väldigt liksom fast bana när den väl räknar ut att jag ska ta mig från punkt A till punkt B på ett x antal sekunder, så går den över i jämn hastighet. Ease med nummer två, den är ganska snabb i början men saktar in på slutet. Ease in däremot, den är väldigt försiktig i början men accelererar på slutet. Och ease out, den har nästan samma egenskaper som ease, för den har en ganska bra fart i början men tunnar den av på slutet. Och den sista i den här kurvan då, det är ease in out, och den är lite försiktig i början och sen så tar den fart på mitten och så saktar den in på slutet. Så det är helt enkelt, hur ska animationen bete sig, hur vill man att den ska vara? Och då finns det då ett sjätte stadium helt enkelt. Och det är någonting som heter Bézier-kurvor eller cubic Bézier. Och om vi tar ett objekt, till exempel den här, som vi jobbade med förut. Så har vi ju bollen som går från kub till boll. Och vill vi nu då gå in och ändra lite grann på de här, då kan vi högerklicka på den här och välja vis och inspektera. Och då får vi upp ett utvecklarkit eller ett verktyg. Och det vi kan göra nu då är att vi kan använda oss av att en inspektör, att man väljer att markera det här området. Och när vi klickar på den här kuben så får man upp vilka CSS-regler som styr då den här kuben. Här kan man slå av eller slå på de här olika reglerna. Men där nere har vi också då transition. Vi har de olika värdena som vi har ställt till. Och sen så har vi en liten kub. Och när man hovrar över den står det Open Cubic Bézier Editor. Och här har vi helt enkelt en liten editor för att kunna jobba med då de här animationerna. Och den här första, det är Ease In Out. Då ser vi här från början, så tar det lite försiktigt, sen går det fort. Och sen på slutet så tajmar de också. Och med hjälp av de här handtagen så kan vi då skapa en ganska extrem sån här kurva. Att den är väldigt försiktig i början och sen så får den en fruktansvärd fart, bollen. Och då ser man också här upp en liten animation. Och sen på slutet så tar den sig försiktigt också. Vi kan ta och kopiera den här. Vi går över i vår kodare. Och sen så tar jag och byter ut där det står Ease In Out. Till den här delen. Tar och sparar så länge. Och här ser vi då när vi går över den att den är oerhört snabb i början, eller försiktig i början, sen så på mitten så går det nästan så fortsätter man inte in med, och sen så stannar de på slutet. Och man kan göra de här ganska extrema formerna så att man får en liten sån bump på den, så att den studsar iväg och så kommer den tillbaka sen igen. Och kanske är mer tydligt om man håller just på med animationer som rör sig, som rör på sig. Men vi kan se lite grann hur våran kub blir utav detta. Ja, svårt att få till den här hur den rör sig. Vi kan ju faktiskt försöka få visa det här på ett bra sätt. Sätter position fixed och sen så ger då den här ett värde att den har 10 pixlar i topp. Och sen så nu går det över den. Så vi 100 pixlar istället. Tar och sparar den. Tar lite grann till här. Så vi verkligen får ut en effekt av den. Så när jag ställer muspekaren på. Så det som händer är att den ska ta bort den här delayen. Ta bort den här delayen. Får vi se vad den säger.
Så man går med muspekaren över den nu, så ser ni hur den tar, den får fart och sen så åker den iväg. Och sen så ser ni också just hur den guppar fram och tillbaka. Min stora bekymmer nu är att när jag inte har muspekaren på den, i och med att han rör sig utanför muspekaren, så går den tillbaka igen i läget. Men jag tror att här har hittat ett bra läge. Ställer på den. Och nu ser också hur den borrar på något sätt, rör sig innan han drar iväg. Och sen så hur den inte riktigt stannar när den kommer ner, utan den liksom guppar till. Och det här då kan vi då göra enkelt med den här editorn, vilket hade varit ganska bekymmersamt annat. Så det är ett fiffigt trick för att skapa väldigt, väldigt unika animationsmönster med hjälp av transitions. Lycka till nu!